Nu ska vi spana på något annat. Nu ska vi spana på lite siffror här, för nu snackar vi Triss. Och jag ska gå bort till Carina Hederdal som sitter här borta. Vi har inte hunnit heja på varandra än, för jag har fullt upp. Välkommen! Tackar. Hur står det till? Mycket bra. Känns det lite pirrigt? Ja, lite. Hur var känslan att skrapa den där lotten från början? Det kändes bra. Det gjorde du, va? Ja. Du, har du någon taktik nu då? Vad är det vi ska skrapa först för någonting? År. Antal år som du kommer få någonting varje månad. Mm. Varsågod och välj en lott. Där har vi den. Du är från Bollebygd, säger jag. Ja. Ja. Härligt. Vad gör du där? Vi har ett lastbilsåkeri. Jag sitter på kontoret. Ja. Och efter det. Och skrapar trisslotter ibland. Ja. Ja. Härligt. 2 på 10, 1 på 25, 1 på 20. 2 på 25. Har vi, är det 3 på 10 där? Ser jag rätt nu? Skrapa den sista också. Man ska alltid göra det för säkerhets skull. Bra, det kan bli en hel del pengar det där, ser du, på 10 år sedan. Det kan bli en väldigt massa pengar faktiskt. Du kommer tillbaka om en stund. Och då ska vi kika lite närmare på det där. Känns det bra? Ja. Ja. Det var inte så farligt som Nej. Du trodde att komma hit. Har du någon med dig förresten också? Som, ja. Min man och min bror och min svägerska. De står och håller tummarna i kulissen. Ja, de har mer att hålla tummarna för. För vi kommer förstås tillbaka och vi ska skrapa mer Triss lite senare. Då skukar. Visst var det bra drag, Carina, det där? Ja? Tycker du om musik? Ja. Det är skönt med lite R&B sådär. Du skrapar ju Triss. Du har skrapat fram 10 år. Vi ska snart se hur mycket pengar det blir varje månad. Vad gör du annars? Vad ska du göra i sommar? Nej, det blir väl lite semester och bad. Vad händer på semestern? Det har vi inte riktigt bestämt än. Men för jag hörde att ni hade husbil. Husvagn. Husvagn? Mm. Det är härligt. Ja. Ja. Du, vi ska inte dra på det här längre nu. Vi ska kolla hur mycket pengar det blir varje månad. Det blir ju extra semesterpengar om inte annat. Ja, det blir det. Ja. I 10 års tid så ska vi se hur mycket pengar det blir som du får i det extra lönekuvertet. Varsågod. Trettiotusen, 100 000... Och 10 000 på de 3 första rutorna. Här har vi 2 på 15. Nu ska vi se här. Vi har 2 på 10. Vi har 2 på 100, 2 på 30 och 2 på 15 om jag ser rätt där. Och 15 000 yes. I varje månad i 10 år. Vet du hur mycket det blir? Nej. Det blir 1,8 miljoner totalt. Oh. Det är rätt härligt att få extra så här i kuvertet. Det är jättehärligt att få lite extra. Ska jag då dela med mina syskon också. Ja, men det är ju härligt. Det är ju skönt. Mm. Ja. Att ni är många som delar på det. Så att, ja. Det var en present från början det här. Ja, det var det. Hur fick du den, eller fick ni den? Nej, det var jag som köpte den här lotten och går bort till min mamma på morsdag. Ah, och så delar ni på det allihop. Ja. Generöst av alla inblandade, känner jag. Ja. Du, tusen tack för att du var med. Tack. Mm.